Hej och välkomna till Minecraft Let's Play, och det här är episod 16, och det är jag som är minst en gamer. Och vet du, det är så här, jag har sprungit bort från själva byn och hittat det här stället. För det var inte ett hus där, jag har byggt det och sen har jag fixat allt det, och sen har jag fixat, sen, sen, ja, sen jag byggde det där. Allmänt har jag gjort. Så. I alla fall vad jag skulle göra nu. Just det, nu kommer jag på vad jag ska göra. Sådär ja. Nu har man i alla fall ner, eller något alltså så här neråt av. Sådär ja. Ja, imorgon är det ju måndag som ni vet. Och måndag är inte min favorit dag, precis som det inte är sommarlov. Alltså då är det ingen speciell dag. Alltså då, som ni vet, när man har sommarlov och sen när man har haft det typ en vecka något, då vet man inte vilken dag det är typ så här. Man håller inte koll på vilken dag det är. Någon gång kanske man kollar, ja då kanske man säger det är fredag idag. Okej, tänker man. Och då kanske man frågar sig, vad ska man göra då? På fest. Men jag vet inte om ni gör. Ja, jag tänkte mig en liten källare. Det är ju så stort hus som man behöver lite källare. Och här kan jag lägga ut all lite. Jag har både lite kistor och ugnar och en eller crafting table. Så. Ja, mycket så sten och så. Det är ganska bra. Men nu ska jag bara göra det så här. Sen ska jag tända upp det. Förlåt om det blir lite mörkt en stund. Men jag ska lysa upp det så fort jag är klar här. Ja, vi gör så här. Så mycket gravel. Vi tar bort gravel. Och sen kan vi sätta dit det där istället, så. Sen. Och sen så. Och nu fortsätter vi bara. Bra, ingenting. Vi gör sådär. Så. Och då om vi gör så här kommer vi dit om man tror.
Gör så här. Så. Så här. Är det samma grotta man då? Jo, det är nog säkert. Jo, det måste det vara. Jag tror inte, annars skulle det inte vara just. Och då har man ju resterat, får säga. Så där. Ja, det är jättekul, för då får man mycket, oj. Jag har redan fullt. Så där måste jag fixa lite mer utrymme så här. Jag, oj, nu råkar jag... Ja. Nu råkar jag nästan typ gräva ner mig lite. Får se. Fast det var ju inte meningen att göra. Vi gör så där så blir det mer ljust. Så. Okej, så. Så där, nu gör vi hela här. Så där, ja. Okej, jag känner att det räcker. Nu är det dags att fylla i lite. Så där. Så där. Gör så. Jag vet inte varför man inte kan lägga det i rad för. Ja, det är typ min... Så man undrar ju faktiskt. Sådär. Vi kan bara lägga typ allt det här. Oj, där ska vi ha. Jag tänkte... Ja. Ja. Oj. Där skulle jag vänta då. Ja, sådär. I alla fall, där äter vi, nam. Och här har vi tillgång till den här grottan också. Vi kan passa på att göra så här också. Okej. Vänta, ska jag se om han kan, nej, han tar inte skada på mig. Nice. Ganska nice faktiskt att allt han inte tar skada. Vet du, jag vet inte om en creeper skulle ta skada på mig ens. Inte skelett gjorde det där, men häxor, de tar ju skada för att de typ tar giftpilar eller vad de tar. De beror självklart att de tar skada, men
Men annars är det typ nästan inget som... Då är det typ ingen som kan stanna med det. Där. Ja, nu kommer jag på en jättebra idé. Fast jag kan kolla om den är väldigt bra. Just det, nu kommer jag på en grej också. Det här måste man göra. Och sen här. Vänta, här, så. Sådär. Nu blir det lite rättvist för. Ja, ska vi se om det har blivit. Jo, det har blivit mörkt. Där ska jag hämta lite mer bones. Och hej då, där flög. Där omkring. Det är lugnt, det är bara att göra så här. Och tur så hade jag en... Ja, det är bra. Rutor. Två stycken fulla med rutor. Det är ganska nice. Det sprängde upp huset. Men bara en sån liten skada, men han var ju stod och tittade typ. Och jävlar, Okej, han tog inte skada på mig. Verkligen inte. Så jag säger bara ett ord. Nice. Den där creepen. Nej, där. Okej, nu. Jag har mod och ta kamp, eller... Ja. Jag ser att han är där. Dö! Vad har han att... Eller hon, han eller hon har drömt någonting att droppa. Vad droppa den för någonting? Sticks behöver jag inte. Ja, tydligen sa bilden att jag skulle ha sticks. Men jag sa nej, tack. Ja, bra. Jag behöver mer bone meals. Eller bone. Ja. Aha. Två. Tre. Oj. Du. Jävla asteroid. Han tog en skada på mig. Vi går in vet jag. Så. Bra. Ja, jag vet ungefär ett sätt hur man överlever. Så där var min lilla mössa i bild, men äsch. Hej cool, men du. Nej, oj, vänta. Fel vapen. Jaha, så. Det är så här. Alltså, okej. Du kommer inte, nej men. Jag tänkte säga precis här. Du kommer inte undan mig. Tänkte jag säga. Vad sa du?
Två. Ja. Ja, där fick han. Men i alla fall. Tack för att ni har kollat på min video, så hörs vi i nästa avsnitt, del 17 av Minecraft Let's Play på Minecraft. Så vi hörs, ni får gärna lämna eller tumma upp och prenumerera som vanligt, så syns vi i nästa episod. Hejdå!